Teresa, vi fick chansen att följa dig under ett träningspass idag på 3000 meters höjd. Hur trivs du med att träna där uppe på glaciären? Idag var det helt magisk. Det är inte ofta vi har sådana förhåll som det är uppe där nu. Med sol och knallblå himmel, gott skiföre och en löype på över 8-9 kilometer lång. Så det är länge sedan det har varit så bra i Valsenades. Börjar närma sig säsong också nu. Hur är din form egentligen? Ja, det närmar sig väldigt nu till säsongstart. Det är en dröje månad. Jag känner mig egentligen god ute. Har fått gjort egentligen det jag skulle ha gjort i hela sommar och höst. Och så blir det ju spännande nu att se på något om man har varit något bättre eller om man är där än var i fjol eller om det har varit dåligare då när vi får på startnummer. Är du orolig? Nej, jag känner väl egentligen att det är där jag ska vara och sånt, men klart jag har ju inte kontroll på konkurrenterna mina och vad de har gjort och vad god de är med. Och en ting är rullerski och när vi har joggesko på fötten, men en annan ting är när vi har ski och skisko och startnummer är på, så men det blir spännande, det blir artigt att komma igång att med säsongstart. Förväntningarna på dig är ju oftast väldigt höga. Jag vet i Sverige så tror de flesta att du kommer vinna i princip alla lopp i distans och att det kommer bli ganska så odramatiskt. Vad vill du hälsa till dem som tänker så här? Jag syns så väldigt moro att de har trua på mig. Men det är inte så enkelt som det kanske ser ut som på tv-skärmen. Du ska ha lite flax, du ska ha god form och som sagt, många av de svenska jäntorna har säkert tagit stora steg från i fjol till i år och kan vara med och kämpa helt upp i toppen där, så det blir spännande, så jag ska i alla fall göra mitt bästa. Så är det ju klart att det är ju mer torer och sammandrag och sånt nu, och där ställer ju inte jag så starkt då i förhåll till om det bara är enkelt löp som det är i VM eller ett OL. Sånt sett så är det en annan när du har en tour där du drar med dig bonussekunder och tidstap skulle jag säga vidare till nästa konkurrens. Så mer fällestarter och mer spurter och den biten där, så men det blir spännande, så vi får se hur det går.